see, it stretches all around the inner city. Follows the moat like this. Ladies and gentlemen, before heading off, I want to remind you, these bridges, they are very dangerous. Sit down during the whole tour, remain seated from beginning to end. Don't touch these bridges. They're sharp and nasty in all kinds of ways. And keep your arms, legs and other loose parts of your bodies inside of the boat at all times. If you were to have any kind of accident, we'll find life jackets under your seats. And with that said and done, we are ready to get this party started. Let's have a shipload of fun, shall we? Vi reser just nu på den gamla vallgraven som går runt hela staden Göteborg. Staden den grundades 1621. Och varför grundar man denna staden? Jo, för att försvara sig mot danskan, naturligtvis. Danmark och Sverige, ja, vi var svurna fiender och vi hade fått stryk av dem rätt många gånger på 1600-talet. Så ja, den svenska kungen Gustav II Adolf, han tänkte att nu får det vara nog. Nu försvarar vi oss för gott. Och hur gör man det bäst? Jo, man bygger en befäst stad, naturligtvis. Staden Göteborg byggs 1621 och den omgärdas av en vallgrav naturligtvis, men också en 7 meter hög stadsmur som tornar upp sig högt över våra huvuden på vänster sida. Varför byggde man den just 7 meter, undrar ni? Jo, det högsta berget i Danmark är ju 6 meter och på det sättet så skulle de inte våga klättra över naturligtvis. We are now traveling on the moat of Gothenburg. The city was founded back in 1621, 400 years ago, by the king Gustavus Adolphus II. You see, we had taken quite a few beatings by Denmark over the years, and the king was growing a bit tired of this fact, so he decided to defend Sweden for good. And he did this by building a fortified city to the west, the fortified city of Gothenburg. It was surrounded by the moat, of course, the very one we're traveling on right now, but also a 7 meter tall city wall located right here on our left-hand side. Yes, the wall is not there anymore, you don't have to look for it very much. We tore it down in the early 1800s. And why did we do this? Well, to make space, of course. Space for new streets and buildings to be built. Ja, ni förstår att i början på 1800-talet då började vi inse att med danskarna, de var inte så farliga längre. De var rätt trevliga och muren den tog upp en herrans massa plats. Det är därför ni inte ser muren här längre. Den har fått ge plats åt nya gator, nya torg, som till exempel Stora Nygatan här till vänster. One of the first streets to be built after the wall was demolished was the Great New Street, the one located right here to our left. This building in particular has a very strange house number. Can you see that? 17 and a half. Ja. Gatunumret på det där huset, vad är det? 17,5. Gud vad märkligt, va? Varför har vi ett halvt gatunummer här? Det finns en väldigt enkel förklaring till detta. Ni förstår att Stora Nygatan som byggdes då efter att muren föll, ja då vill man ju flytta in så snabbt som möjligt. De rikaste göteborgarna flyttar in här i en rasande hastighet, började bygga sina hus från 2 ändar av gatan på en och samma gång. Ett efter ett så blev husen färdiga, men när man kom till mitten, ja då hade man insett att man räknade fel. Man hade fått slut på husnummer och man fick improvisera lite. Mellan hus 17 och hus 18 hittar vi hus 17 och ett halvt.
The reason it got this way with the half house number is of course very simple. The rich people that were gonna build these houses and wanted to move in as quickly as possible, they were eager to get started with the building. So they started from two ends of the street at the same time. One by one, the houses got finished, but when they reached the middle, they had run out of house numbers and they had to improvise. Simple as that. Between the building 17 and 18, we therefore find the building 17 and a half. På höger sida här så har vi trädgårdsföreningen. Den här parken den öppnades på 1850-talet. På den tiden så var den helt avstängd. Det var enbart tänkt att användas av det rika borgerskapet i stan. Här kunde de promenera runt. Ifall de ville ta sig till sydligare breddgrader så kunde man gå in i det stora palmhuset bland annat. Parken är numera öppen för allmänheten. Eller skönt det. On our right hand side we see the Garden Association, a beautiful park here by the moat. The rich people living on this side of the street, they wanted something nice to look at from their kitchen window, so they bought a piece of land here on the other side of the moat, and that turned out to be an excellent exclusive park for the rich bit of the city, known as the Garden Association. Luckily the park is open up for the public nowadays, and anyone can go there and experience, for example, the beautiful palm house of the city. Okej, då ser vi framåt och märker att här tar vallgraven slut. Ja, Simon möts med ett väldigt svårt val här. Ska han svänga höger eller ska han svänga vänster? Jag tror det blir vänster idag faktiskt. För till höger har vi de sista kvarvarande slussarna i stan. Och ja, de åker man inte in i särskilt lätt. Here, Simon is faced with a very tough choice. Is he gonna turn right or left? The moat is ending here. I think it's gonna be a left-hand turn today down into the Great Harbour Canal. Yes, because the right-hand turn is closed off by the last locks remaining in Gothenburg. Och vallgraven brukade faktiskt fortsätta en gång i tiden. Detta är numera en trevägskorsning, men förr så var det en fyrvägskorsning. Vallgraven fortsätter ända ut till älven. Och ja, rätt över det här torget faktiskt. Namnet på torget, det är Drottningtorget. Vet ni varför? Jo, för att i den stora stadsmuren så låg här den stora drottningporten för den fick hänga kvar visserligen namnet på det nya torget. On our right hand side we have the Queen's Square of the city. This square used to be where the moat was connected to the river, but it is not anymore. We filled it in. The Queen's Square has gotten its name because in the big city wall we used to have the Queen's Gate right here at this spot. It got to live a little bit longer, at least in name. Rakt framför oss nu så ser vi ett vitt hus här som kanske inte ser superspeciellt ut, men det är det. Det här huset tillsammans med de två andra bortom det är de sista kvarvarande delarna av den gamla historiska stadsdelen Nordstan. Nordstan, ja, det är ju ett köpcenter, vet ni, men så har det inte alltid varit. En gång i tiden så var Nordstan en bubblande smältdegel av människor, trånga gator och tättbyggda kvarter. Men det var ju också lite sletet. Vad gör man med sletna stadsdelar på 60-talet? Jo, man river dem. Man renoverar dem inte, man river dem, jämnar dem med marken och i det stället så bygger man sen ett sprillans köpcenter. These three buildings that we see here on our right are the last remaining pieces of the old historic district of Nordstan. Nordstan is nowadays known as the main shopping mall of Gothenburg, but it has not always been that way. In the 60s, up until the 60s, this was a bubbling part of the city, very vibrant with narrow streets and tightly built city blocks. Thousands of Gothenburgers lived here and called Nordstan their home. But it was a little bit run down though. And what does Sweden do with its rundown city districts in the 60s? We do not renovate them, we tear them down to the ground, demolish them and replace them, well in this case, with a brand new shopping mall, which was the fashion at the time. This little park that we have to our left here is the Well Park. This is not too much of a park, it's more like a giant tram stop. We do have a lot of trams in this city, and they have been a solid part of our city ever since the
late 1800s when we first got them on our streets, making us the first city in Europe to install trams in the city. Of course, back then they were not electric. Instead, they were pulled by strong horses. This part, yes, there's a trams. That's not the weather shifting for the worst, don't worry. Ja, spårvagnarna, de ser vi över hela stan och vi har haft dem på våra gator ända sedan slutet av 1800-talet. Vi är faktiskt den första stan i Europa att skaffa spårvagnar. Rätt imponerande. Här på höger sida så har vi nu ett litet större torg. Och det här är faktiskt det viktigaste torget i stans historia. Och det har ju fått en väldigt passande staty i mitten där. Det där är Gustav II Adolf. Ni kommer ihåg vad han gjorde? Jo, han grundade Göteborg, eller hur? Han står här och pekar ner på marken, på träsket faktiskt, som Göteborg byggdes på. Och så säger han, här ska staden ligga. On our right-hand side, we see a beautiful man depicted in bronze over there. And that's the king and founder of Gothenburg, Gustavus Adolphus II, the lion in the north. He is depicted pointing down on the ground in a quite confident manner. And he's saying something very special to his subordinates. He's saying, here we will build this city on top of this swampland. Att bygga en stad på ett träsk, det visade sig vara lite knepigt. Det krävdes väldigt mycket skicklighet och den skickligheten fanns inte riktigt i Sverige. Den fanns däremot i Nederländerna. Ja, holländarna, de kom och hjälpte till att bygga staden. Och för att befolka denna nya köpstad i väst så kom det också en väldigt massa tyskar. Och de fick en alldeles egen kyrka här till höger, tyska kyrkan. To our right here we can see the German church of Gothenburg. Yes, I told you about the founding of Gothenburg on top of a swamp. It turns out that building a city on top of a swamp was a quite difficult affair. It takes a lot of skill, and that skill, is it found in Sweden? No, it's found in the Netherlands, of course. The Dutch people came here and built the city of Gothenburg, dug all these canals out from the swampy mudlands of the city. And to populate the city, we brought in loads of Germans as well. The Germans have made up such a large portion of the city's population over the years that they got their very own church, the one we just saw. Nu när vi åker genom stan här så vill jag också att ni kommer ihåg att staden har ju förändrats genom åren. De här stora gatorna som man ser här och var, de har inte alltid varit gator, utan vi har faktiskt haft ännu fler kanaler än de vi åker runt på just nu. Lite som ett Nordens Amsterdam kan man säga. Ja, det var ju Holland som byggde det trots allt, eller hur? When traveling on the canals here, I can remind you that the city has changed quite a bit over the years, and a lot of these big streets that we have running through the middle of the city, they were not streets in the 1600s, they were also canals. It was a little bit like the city of Amsterdam, for example. Yes, it was Dutch people who built it, you're right. Och nu framför oss så ser vi en stor pjäs i den göteborgska stadsbilden. Sprillans ny är den också. Det är Karlatornet som börjar ta form. Vi kommer faktiskt åka ut på älven alldeles strax. Och Karlatornet ligger ju på andra sidan älven. Vi kommer komma rätt mycket närmare, så vi sparar detaljerna till sen. In front of us we can see the Karla Tower taking shape. This is the brand new skyscraper that we're building in Gothenburg, located on the other side of the river. Since we're going out on the river, saving the details until we get there. På vänster sida innan dess så ska jag peka ut ett gult hus här med en flagga i toppen. Det här är Göteborgs äldsta bostadshus från 1652. Kallas för residenset för att det är här som kungafamiljen har sin övernattningslägenhet. To our left here we can see the residency, the oldest residential building in Gothenburg. It is where the king and his family have their overnight apartment. Yes, this is pretty much the closest to a castle we have in this city. It's still quite nice. Framför oss har vi en grön bro, men den är inte bara grön, den är också väldigt låg. Så se till att hålla huvudena nere. Den är faktiskt så låg att den har fått ett eget smeknamn.
När ni åker under så kan ni titta upp i taket. På vänster sida så ser ni en skulptur föreställande smeknamnet på bron. This very low bridge has earned its very own nickname because of its height. You can see a sculpture in the ceiling over there, pointing it out. Yes, can you see it? Did you see what it was? Don't worry, I'm gonna tell you, it's a cheese slicer. Ja, det är en osthyvel naturligtvis. Båten är ju lite som en ost, eller hur? Och osthyveln är ju lite som bron då. Och ja, visst, det är era vackra huvuden. Ifall de inte duckar i tid, det är skivan ost redo att läggas på mackan. Vad tur att ni duckar i tid, va? Yes, the boat is a bit like a cheese, the bridge is a bit like a cheese slicer, and your lovely heads, if they don't duck in time, is the slice of cheese. That sign over there with the number on it, that's the number of guides who have lost their lives guiding under this bridge. They did not duck in time. Vi är nu ute på den vackra Göta älv, hörni. Oj, solen skiner. Detta är rätt ovanligt i den regniga staden Göteborg. Långt borta i fjärran så ser vi Älvsborgsbron, och det är den bron där som skiljer Göteborg från havet. På andra sidan havet, vad hittar vi där? Våra svurna fiender, eller hur? Dansken, jajamän. We have now entered the Göta River, my friends, and guess what? The sun is shining. A quite special day indeed in the rainy city of Gothenburg. You are very lucky. I'm very grateful that you brought this weather to us. We can all enjoy it much better here. Like all rivers, this one leads to the sea. The sea is right over there, past a big bridge that we will see again in the distance. We have the open sea of Kattegat, and on the other side of that sea, we of course find our sworn enemies, the Danish. Nowadays we're pretty good friends with the Danish. We go downstream, cruise across the sea in a couple of hours to end up in Denmark, where we go to find cheap beer and happy people. Of course we can also go upstream. If we travel for a couple of days here, we're gonna end up in Stockholm, where we go to find expensive beer and, well, people. Ja, vi har en stor båt här på höger sida. Det är jagaren Småland. Och ni behöver inte oroa er här. Det här krigsfartyget är inte i bruk längre. Och de enstaka människorna som promenerar runt på däck, de är inte soldater, de är turister och njuter helt enkelt av det stora museet som båten har förvandlats till. This fearsome destroyer on our right is known as Småland, and you don't have to worry one bit. It's not in use anymore, and the occasional people you see walking around on deck, they are not soldiers. They're tourists just like you, enjoying the museum that the boat has turned into. It's a collection of boats right here at the docks. På höger sida så ser vi nu också Göteborgsoperan, byggd 1994 och ersatte det gamla fängelset som låg här innan. Det var lite av en uppgradering, vill jag ändå säga. Huset här har ju tagit inspiration inte bara från andra operahus runt om i världen, utan också kring från det intilliggande marina landskapet. När man åker runt här så kan ni nästan plocka upp små former av båtar och segel och kranar och allt möjligt. Ja, med lite fantasi i alla fall. Så här. To our right here we have this beautiful building known as the Gothenburg Opera House. It was built in 1994 and replaced the old prison that we had at this spot. It was quite an upgrade, I would say. This building has gotten its inspiration from the surrounding marine landscape, with the shapes of ships and sails and boats strewn out throughout the building inside and out. Rakt framför oss så ser vi ett av Göteborgs mest kända landmärken också. Det är läppstiftet som tonar upp sig framför oss. Läppstiftet byggdes i slutet på 80-talet och då var detta huset tänkt att verkligen sätta Göteborg på kartan. Och vet ni vad? De lyckades. Huset har nämligen blivit utnämnt till Sveriges fulaste hela 7 gånger. Bra jobbat Göteborg, grattis! The building in front of us here is known as the Lipstick. When it was built in the late 80s, it was supposed to put Gothenburg on the map, to be a bit of a landmark for the city. And what can I say? They really succeeded. The building has been named the ugliest one in Sweden 7 times. Congratulations, Gothenburg. Och den här vackra båten som ligger framför läppstiftet, det är Barken Viking. Byggdes 1902, inte i Göteborg, inte ens i Sverige, utan i
Danmark. Efter att det var klart så var den ute på alla de 7 haven, seglade runt en hel del, men sen var ju sågen slut då till slut. Låg och rostade på ett varv i Nederländerna när stan Göteborg hittade den. Vi bestämde oss för att köpa båten, drog hit den, renoverade den och numera så är detta hotell och restaurang istället. Vi byggde också den stora Älvsborgsbron några år senare och såg till att bron var precis låg nog att de här höga masterna aldrig skulle kunna komma under, och båten är därmed svenskt för evigt. The boat that we just passed is Barken Viking. We'll get a glimpse of it from the side here. It was built in 1902 in Denmark. And in Denmark, well, it got quite a nice start, but over the years it was forgotten. It was found rusting. It was completely forgotten in a harbour in the Netherlands. The city of Gothenburg decided to buy the Danish boat, brought it here, renovated it, returned it to its former glory, and nowadays it serves as a hotel and a restaurant instead. We also decided to build a bridge a couple of years later. That's the one we saw before, and made sure the bridge was just low enough for these giant masts not to be able to pass under, therefore making it impossible for the Danish to get it back. På höger sida så har vi nu ön Hisingen, en av Sveriges största öar. Och på Hisingen så hittar vi också Göteborgs högsta berg. Ramberget med sina imponerande 8200 centimeter. Ja, det är inte så jättespännande kanske. On our right hand side here we have the island of Hisingen. One of Sweden's biggest islands in fact, and also home to Gothenburg's tallest mountain, Ramberget, right over there with its impressive 8,200 centimeters. Framför Ramberget så har vi en låg glasbyggnad och ni känner igen de loggorna, eller hur? Sveriges Television och Sveriges Radio sänder några av våra största tittarsuccéer därifrån. På spåret, Smartare än en femteklassare, Västnytt, ja ni vet allihopa, de är jättebra. Huset ligger väldigt nära vattnet, eller hur? Vet ni varför det gör det? Behöver vi någonstans att slänga in sina nyhetsankare, eller hur? Precis. Titt som tätt så åker vi lite närmare än så här med båten, men det ser inte ut att vara riktigt möjligt idag. Radiovågorna är för stora, eller hur? Ja, precis. To our right here we also see the low class building home to Swedish television and Swedish radio. This building is located very close to the water. You know why? They need somewhere to throw their news anchors in every once in a while. Yes, of course. Sometimes we do get closer than this, but today it's not possible. The radio waves are too big. Oh no, of course. Some of you might listen to these jokes and think, oh, Emmanuel, I did not like this joke. I like good and sophisticated humor, and I'm sorry, but this was not it. Well, I'm sorry, but you are in Gothenburg now, my friends, and in the city of Gothenburg, we are proud of one thing in particular, our fantastic sense of humor. Some call it bad jokes, some call it puns, we call it the Gothenburg humor in Sweden. And as a Paddan guide, it's my mission to distribute this fine knowledge to all of you. Nonetheless, if you did not enjoy the jokes I just made, I am sorry, but maybe these trains will lift your mood. We'll see about that. De här kranarna som vi har här på höger sida, de är del av det gamla Götaverken. Ett enormt skeppsvarv som låg precis här. Och faktiskt gjorde det ända fram till 2015 när de bommade igen. Vad gjorde de här kranarna då? Jo, de byggde båtar naturligtvis. Göteborg var den mest båtbyggande staden i hela Europa i mitten på 1900-talet. Och de här kranarna, de hade sällskap av 150 stycken precis likadana längs med hela norra älvstranden. Imponerande grejer. These mighty cranes that we have here on our right, they, yes, and above us, they are part of our proud heritage as the most boat-building city in all of Europe. That was in the 1900s.
1800s at least. We built so many boats that we could boast quite a bit about it. And of course, these cranes were not alone in that endeavor. They were accompanied by 200 cranes just like them, 150 cranes just like them, all along the river shore here. So what happened? Well, the oil crisis happened. Mina vänner, oljekrisen på 70-talet, aj, den kom och smocka till världen som en slägga. Det blev lite för dyrt att bygga båtar i lilla Göteborg. Jag säger att vi fick varva ner lite grann, eller hur? So the oil crisis came in the 70s and it got a little bit too expensive to build boats here in Gothenburg. And one by one, all these shipyards, they went belly up faster than a ship without a captain. And these cranes are all that remains as a memory of days past. Några av er kanske märker nu att vi faktiskt har börjat få lite vågor här fram. Det innebär att det kan skvätta lite från älven. Jag kan betrygga er med att älvvatten, det är fullkomligt säkert och gör faktiskt underverk för huden. Innehåller alla de oljor och mineraler som er hud behöver för att hålla sig ung och fräsch. Och jag kan intyga att det funkar. Jag har jobbat här sedan 80-talet och jag ser fortfarande ut som jag är 26. My friends, when traveling against the waves like this, you might notice an occasional splash, especially here in the so-called splash zone in the front of the boat. Nonetheless, if you were to be hit by one of these splashes, you don't have to worry. The river water of Gothenburg is perfectly safe and actually does wonders for your skin. Contains all the necessary oils and minerals you need to stay young and fresh. I can actually say that it works. I've been working here since the 80s and I still look like I'm 26. Mina vänner, på högersidan nu så har vi en riktigt bra vy över Karlatornet. Jajamän, 246 meter upp så håller de nu på och gör färdigt de sista penthouse-lägenheterna högst upp. Vad ska vi kalla det här huset tycker ni? Läppstiftet, det var ju ett bra namn på den. Det här kanske ska få heta Gylfen, eller vad säger ni? Kanske Empire State Building. Ja, Shepmore har ju många namn. Det kommer nog finnas gott om den varan. The Kala Tower, my friends. 246 meters up, they are now finishing construction at the final penthouse apartments with, I guess, a pretty good view of the city. I've not been up there myself. I probably will never amount to that amount of wealth. The Kala Tower has earned its own nickname quite quickly, even though it hasn't finished construction. Yes, the Kala Tower is a little bit stale and official for Gothenburg's taste, of course. So we're renaming it, well, the Zipper, or maybe the Empire State Building. I don't know. We'll see. We'll see what sticks down the line. Långt borta i fjärran så kan vi se den stora röda kranen där borta. Det är Eriksbergskranen som tillhörde Eriksbergsvarvet. Ett av de här många varven som vi pratade om förut. Eriksbergskranen, när den byggdes på 60-talet så var detta den största bockkranen i Sverige. Man hade rätt stora ambitioner, man hade rätt stort självförtroende. Men hur gick det med det där? Jo, 70-talet kom och bara 10 år efter att den här kranen byggdes så bommade varvet igen. Tråkigt. Men kranen, den fick stå kvar som ett viktigt landmärke och ett minne från förr. Far away in the distance we can see a big red crane in the middle of a residential area. Oh, how strange. Well, this was of course one of the old shipyards of the city called Eriksberg. The Eriksberg shipyard, they were quite confident in the 60s and decided to buy this giant ship crane, the largest of its kind in Sweden. However, it was only used for 10 years until the oil crisis came and the shipyard went bankrupt. The ship crane, however, is still there as a little memory of days past. Okej, nu märker ni att vi har svängt igen. Vi ska tillbaka till stan Göteborg, mina vänner, och på vägen så kommer vi kunna titta på lite fler landmärken. Men den här gången tänkte jag peka ut fastlandssidan. Vi har den stora kampanilen där borta, eller sjömanshustrun som också kallas. På toppen av tegelpedestalen så står en kvinna och tittar trånande ut mot havet. Vad är det hon tittar efter? Jo, hon väntar på att hennes man ska komma hem från sjöss.
Det här är ett monument till de änkor som lämnades kvar efter sjömän som förliste under andra världskriget. That big brick tower with a woman at the top, that's known as the sailor's wife. She's standing up there day and night looking out towards the sea. And what is she looking for? Well, for her husband, of course. She's waiting for him to come home. But unfortunately, he's never gonna do that. This is a monument to all the widows left behind after sailors who lost their lives at sea during World War II. Här framme till höger så ser vi en lång sträcka med lite mer sån här härlig göteborgsk asfaltsöken. Vi har en del sånt längs med vattnet i den här stan. Och just den här asfaltsöknen, den tillhör Stena Line. Stena Line, är faktiskt det största rederiet i hela Sverige och har legat i Göteborg sedan 60-talet. Grundat av göteborgaren Sten Allan Olsson naturligtvis, därav namnet. Stena Line tar ju upp en rätt bra sträcka här längs med vattnet och det kan kännas lite tråkigt, speciellt för de människorna som bor här inne. Någon gång kanske man känner för att gå ner och plaska med fötterna i vattnet lite kanske. Det går inte. Nej, det är en stor Danmarksterminal i vägen. Men som tur är så är Stena Line så pass snälla att de säger, men hörni, vi kanske inte behöver lämna Göteborg, men vi kan i alla fall flytta lite närmare havet. De ska flytta ut resten av hamnen och all den här ytan kommer faktiskt bli ledig alldeles strax. Här ska det byggas stad, mina vänner. Och här kommer vi se nya gator och torg poppa upp rätt snart, om jag får gissa rätt. Some giant boats right to our right. These boats belong to Stena Line. This is actually the biggest ship company in all of Sweden. Not very well known outside of this country though. Well, unless you count their very famous commercial jingle produced in the 80s that people rock loose to at the dance floors. Maybe you've heard it, yes? Stena Line, yes, of course, you all know it. Stena Line have been right here in Gothenburg ever since the 60s, founded by the Gothenburger Sten Allan Olsson, a resident of Donsö, an island outside of the city. Well, of course, it's a little bit sad to have this giant terminal in the middle of Gothenburg. They are blocking off a lot of the riverfront from us Gothenburgers. And, well, I, for one, would enjoy going down to the river and splash around with my feet in the water every once in a while. That's not possible today because of Stena Line. But I also want to take these ferries every once in a while to Denmark to buy cheap beer and meet happy people. So, what compromise, what solution can be found? Well, Stena Line figured it out themselves. They're actually gonna move a little bit further out to the rest of the harbor, freeing up all this space along the riverfront, making it possible for the city to expand. Oh wow, the city is actually getting a little bit of a head start right over here. We're building an artificial peninsula right into the water. So here we will see some new houses popping up pretty soon. Ja, här på höger sida så ser vi Masthuggskajen börja ta form. Det är en helt ny stadsdel. Vi bygger faktiskt en konstgjord halvö rätt ut i älven som vi ska bygga hus och gator och torg på sen. Alright, thinking back to the 1600s of Gothenburg, we had to defend ourselves against the Danish, and we do that by building a very fortified city, the most fortified in all of Northern Europe. And a part of those fortifications can be seen up there on the hill. That's the Skansen-Krona fortress, built into the very mountain. På höger sida här så ser vi Skansen-Krona, ett stort fort som byggdes en bra bit utanför stadsmurarna, men som då skulle försvara oss mot danskan. Den bäst befästa staden i hela norra Europa behöver ju såklart inte bara en stadsmur utan även lite vallgravar och såklart ett litet fart uppe på en kulle. Det är bra det med. Staden den byggdes på ett träsk, eller hur? Ja, och i träsket så finns det en massa lera. Och vad händer ifall man inte bygger ordentlig grund till sina hus på denna lera? Jo, husen sjunker. Det kan vi se ett exempel på här. Rakt framför oss så ser vi ett rosa hus och ett brunt hus. Vi ser att de är lite snea. Det har att göra med att de faktiskt sjunker ner i den göteborgska leran ungefär 1 centimeter varje år.
Ja, vi får se om de är kvar här om några decennier. När jag började jobba på Paddan så var de ju dubbelt så höga, kan ni tänka er. These two buildings on our left here are a result of what happens if you don't do your foundation properly in the muddy city of Gothenburg. You see, all this mud is, well, it's moving by the century or so, so quite slowly. You don't have to worry, but the buildings, they do need to worry a bit, especially if they have saved in a bit of money on the foundations. These two buildings are sinking around 1 centimeter every single year into the Gothenburg mud. We'll see how long they're left standing. When I started working on Paddan, they were about double their height. No, I'm kidding, of course, I'm kidding. Vi ska nu åka in i vallgraven igen. Oj, ja, det blir spännande detta. Så får vi se vad som gömmer sig där inne. Kanske en stadsmur eller så. Ja, vi har ju haft väldigt mycket trafik på de här kanalerna genom Göteborgs historia, och förr kunde faktiskt riktigt stora fartyg komma in här och kanske lägga sig över frilagret. Genom den stora röda porten så kastade de in sina varor som sen sorterades och skickades ut till resten av staden. On our right hand side we see an old warehouse, and through that big red door big ships could dock and throw their wares in to be sorted and then distributed to the rest of the city back in the days. Men den här stadsmuren som då förr låg på vänster sida här, ja, vi rev ju den på 1800-talet då. Och det hade ju varit spännande ifall vi hade sparat en liten snutt av den så man verkligen fick känna hur det skulle vara och till exempel invadera sånt som en dansk armé. Men vet du vad, vi har ju sparat en liten snutt bara för er. Ladies and gentlemen, we didn't tear all the wall down. We did save one piece just for you. Behold the bastion, Carolus Rex. This bastion is all that remains of the old city wall, 7 meters tall. Yes, even bigger than 7 meters. Can you imagine? That's because this was a bastion connected to other bastions by the 7-meter tall city wall. Yes, you get it. Men då på 1800-talet då så bestämmer man sig för att riva muren och man bygger nya saker där muren tidigare stått. Bland annat stora fina torg. Till exempel Fisktorget. Och där kunde man handla fisk på somrarna och vintrarna. Det var väldigt illaluktande och väldigt kallt och så. Så göteborgarna de ville ha en fiskhall att handla fisk i istället. Och det fick man. Man tog Viktor Greifeld, stans främsta kyrkoarkitekt, och satte han på jobbet. Och naturligtvis så blev den nya fiskhallen rätt lik en kyrka. Den har vi till vänster. Feskekyrka från 1874. When the wall was torn down, we started building new streets, new squares. One of the squares was the Fish Square, where Gothenburgers could buy a fish or two in scorching heat in summers, freezing cold in winters. Not very nice. We wanted an indoor fish market instead, which we got, designed by the main church architect in Gothenburg. Here we have the fishing church and fish market, but it does look like a church, so we renamed it. Simple as that. Jag har faktiskt hört att det går alldeles utmärkt att gifta sig här inne, visste ni det? Ja, men det kostar ju många lax naturligtvis. Ja, visst. Hajar ni? Ja, och säger ni ju inte fina på det här, eller? Ja, precis. Ja, man får ju passa sig lite när man drar de här vitsarna. Det finns risk att man torskar, eller hur? Ja, precis. Men när man åker med paddan så har man ju inget val, eller hur? Det är bara att leka med helt enkelt. Eller vad säger ni? Ja, nej, det får gärna räcka med vitsarna här. Kanske vi ska nog lugna ner oss. Vi tar dem på engelska istället. My friends, the fishing church. Did you know that it's possible to get married inside this fantastic building? Yes, it's true. But to do that, you cannot believe in God. You have to believe in cod. Oh, of course, of course. And if you're inviting any guests to your wedding, don't invite the shrimps. They're so shellfish. Yes, of course. Some recommendations for the buffet. I would recommend the caviar. I hear it's quite romantic, wouldn't you say?
Mina vänner, vet ni varför man aldrig ser anker simma runt i cirklar här inne i kanalerna? Det är ju ankring förbjuden naturligtvis. Ja, precis, det står det. Nu rör jag till det lite för er. Vi ska inte hålla på så här för evigt. Vi ska istället prata om byggarbetsplatser runt oss. Oj, här händer det grejer. Inte uppe vid ytan naturligtvis, utan långt ner under marken. Ni förstår att långt under våra fötter så gräver man just nu tunnlar under den göteborgska leran. Genom de här tunnlarna, vad ska vi köra där? Jo, tåg naturligtvis. Riktigt snabba, toppmoderna tåg som ska transportera folk till exempel från Stockholm till Malmö genom Göteborg. Kanon. This construction site that we're surrounded by at all sides is a giant infrastructure project known as Västlänken. Not very much is happening here at the surface at least, but deep down below ground we are digging tunnels through the Gothenburg mud. And what is going to go through these tunnels, you ask? Well, high-speed trains, of course. We are getting a subway, you could say, in this muddy city. But all this mud does mean it takes some time. It's supposed to be finished in 2025, no, 2030, 2035, 24. Doesn't really matter. I hear it's gonna be great in the end, and I'm sure they'll deliver. Här på höger sida nu så ser vi en park som sträcker sig runt hela stan faktiskt. Kungsparken heter den här sköningen och den är utgjorts av de gamla försvarsvallarna som man sen jämnade ut och gjorde till en fin park. Eftersom den sträcker sig runt hela stan så är detta faktiskt världens längsta park. Kan ni tänka? Nej. Europas längsta park. Nej. Sveriges längsta park. Nej. En väldigt lång park. My friends, the King's Park is a very long park. Indeed, not the world's longest, not Europe's longest, not even Sweden's longest, but it is a very long park. You see, it stretches all around the inner city like a green lung, follows the moat like this. That's because it's made up from the old defensive mounds that used to defend the city. Ja, här på vänster sida så har vi ett stort runt hus. Och vad är det för runt hus? Varför är det runt? Jo, det är ett gammalt sjukhus. Jo, men varför är det runt då? Det fyller faktiskt en väldigt praktisk funktion. Ni förstår att på 1800-talet när man byggde sjukhuset, då visste man inte så mycket om bakterier och virus och så, utan man trodde att sjukdomar uppstod av smuts. Och smuts hittar man var då? Jo, i hörnan. Vi bygger ett runt sjukhus och utrotar vi alla sjukdomar för gott. Det är därför göteborgare är så himla friska. This building to our left here is an old hospital. And why did they make it round, you ask? Well, in the 1800s, we didn't know very much about bacteria and viruses. We thought the diseases come from dirt. And dirt builds up where? In corners, of course. So we built a round hospital to exterminate all diseases from the city. That's why Gothenburgers are such a healthy, happy people. Att bygga ett runt sjukhus visade sig dock kosta väldigt mycket pengar. Ni kan se precis vart budgeten sprack. Det blev ett fyrkantigt hus där på änden i slutändan. As you can see, building a round hospital turned out to cost a lot of money, and you can see exactly where they ran out of it. Around, over there. Man blev tvungen att runda av bygget, kan man säga. Here to our left we can see Gothenburg's very own Chinatown. It starts over here with the Chinese embassy building, continues with Hengli food market, and then it ends. But it's still quite nice. Lite längre fram nu så ser vi den sista bron på hela åkturen. Så ja, jag vet att det känns lite ledsamt, men för att man tar upp er så kan ni titta upp i taket så kanske ni ser något där. This is the final bridge on the tour. I'm sad to say, but to cheer you up, you can take a look up into the ceiling and see if you spot something there. You see it? Såg ni vad det var? Did you see it? No, there's nothing there. I'm kidding, would you? Of course. Fantastic humor, as is the fashion in this city. We have a square to our left. Not like a parking spot, but it is a square called the King's Square. Här på vänster sida så har vi Kungstorget med den vackra saluhallen där uppe. That's the market hall of Gothenburg, where you can go and grab a bite of food if you want after we're done. Och slutligen
En vacker man i brons. Den enda mannen som kan rocka både en ölmage och ett sixpack. Prometheus. This man in bronze is Prometheus. The only man I know can rock both a beer belly and a six-pack. And suddenly, we have made one final turn, my friends. And are looking back at where we started. Vi tittar tillbaka på platsen vi började. Och det betyder att vi har nått slutet på den här åkturen. My friends, we have reached the end of our tour. Oh. It's been very nice having you on board. Mina damer och herrar, jag och Simon, vi vill tacka så mycket för att ni har hängt med. Om det är så att ni har tyckt om den här åkturen, ja men då kan ni gå in och lämna en recension eller så kanske. Och så kan ni säga att ni har åkt med Emanuel och Simon. Om ni inte tyckte om att åka med oss så kan ni också lämna en recension. Men i så fall heter vi Glenn och Glenn. My friends, if you've enjoyed the tour, we would be very happy if you went on and left a review or two on TripAdvisor or Google or something. My name is Emanuel, and the captain, his name was Simon. In case you didn't like the tour, you can, of course, still leave a review, but in that case, our names are Glenn and Glenn. Thank you all very much for coming. Tack så mycket för att ni har kommit. Det har varit fantastiskt att ha er ombord.